1229, då sprungit är x minuter beskrivs sträckan i meter med formeln y är lika med 200x. Den formeln kan skrivas som f av x är lika med 200x. Vilket värde har f av 2? Vilket x värde ger f av x är lika med 2000? Och C tolkar svaren i a och b med ord. Men jag ska berätta bara, jag, jag ska inte skriva någonting. Ni får höra bara. Okej, okay. då tittar vi på funktionen och sätter vi in x-värde i a. Så är det så här? a, f av x är lika med 200 x. Så f av 2, det måste vara 200 multiplicerar med 2. Så har vi 400 och det ska vara i meter istället. Vad säger du? Efter två minuter så Anna har Anna sprungit 400 meter. Sen har vi B. Så F av X är lika med 200 X. Så skulle det skulle vara 2000. F av X är lika med 2000. Så det betyder att den här är lika med 2000. Så skriver jag det. 2000 är lika med 200 x jag vill ha bara x så jag dividerar båda med 200 så att det blir, blir av med 200 200 så den här blir ett så har jag ett x där har jag två 2. så det ska vara 10. och det handlar om när det är x och handlar det om minuter så skriver jag skriver i minuter där vad säger den? det krävs 10 minuter så att Anna hinner med 2000 meter. Så jag att i A, så efter två minuter så Anna har sprungit 400 meter. Och i B, det behöver Anna tio minuter för att kunna springa 2000 meter.